Nu är det jag vet jag är färdig. En rejlig, det var inte det jag ständer och bytte att han var med här, var inte man snejtar eller kvart. Men jag som är till gång ur av Holsten, vid Santava. Och här får jag till gång till Gasadalsvant. Det är ingen myskre till något spänt på. Så får jag så tjocka steg gång. Jag släpper av lite av en och det gänger som är och glöjer rätt med till dammar och kör och lämna bil där. Så kör flårrot här lag. Som är här. Och här kommer det inte nedanfra. Det är torst. Gott väder. Vanalöse. Jag har slagt med lamporna. Jag har så lamporna. Hon lyser rätt. Och det gör man inte blir mörka blind. Jag läser nästa där. Nu jag spärrar mig på batterin. Det är väl en massa släppa från de bilen. Någon larmen. Allt siknar vi över kvart. Grunden till att hända turen är att det är en tur som jag känner. Jag har varit igen förr och jag vet att det är tryggt att gänga. Man gånger efter röjen i alla vägen. Så att jag vill rånga till näka vandra mycket vid bräckon och till detta eller Brattland. Det är inte jag sa någon. Och sålt hänt sig väck över ringt. Så är det kötta gänga undan bräcken i klovan. Så kommer man till vansför eller fjällavattnet. Här är det säljhus och fjällhus och vansfören är så byggt och inte. Så till vanten är nästan någonsin. Här är ett telefonsamband alla vägen. Och jag har GPS här. En av läs mig och inte av och så fyllt i henne så vet jag vad det är. Så tryckte den har sagt tog inte ända in om natten. Det blir tryckt. Här så kör jag för ju lägga och stitcha. Bilen kör till Västmanland. Jag vänder mig in i väst och så är Santava. Här är öjlig trafik. Bara flårrotan lockert. Det här vill kött frier. Inte på med sauterna. Myskon närsast till den så att den dör. Det där rejer jag också. Jag brukar gänga dö. Riktigt av en fokus. Kör så. Och den himmel 24 år blev. Inte jag, inte näka. Och de kan fågel. Det är hålet. Men annars så har jag det inte. Och den har tot och jag syns det att låta. Det är verkligen dejligt. Så nu kan friden börja. Jag kom nu i kärliga läktningen från. Och mellan lött och så blir det bara slatt och med som undanbräck alla vägen. Ja, undanbräck och slatt. Så det här är en fin tur. De kan köra ner och hålls. Fin nästa slä. Nu stannar här uppe. Jag vet inte kom så rävliga längt än, men jag syns inte det i hommen. Det är en fin tur och gott väver. Jag har något där. Går något lilla så upp till att det är den är rätt. Så det kan ju vara något bättre. Att han vill med här. Så gör man analyser och lägger stitcher. Det ska nog vara en fin tur.
hoppas inte för att räkna. Men vanten är här. Nu kommer Västman undan. Nu är det kommit igen då. Då tar jag att ändra med likterna. Annars är vi bara inte för att jag lejt efter. Hvis det så gör jag också och i hejan så kunde jag vara lejta. Så tog jag ju det inte täntra, men nu alltid känner när jag vant i. Och jag slår spärra. Ja, jag var färdig sin drökkaos. Men nu är det kommande kaosen natten. Jag säljer. Ja, jag vet inte vad det är som gör det. Det är ganska fjällaröjen här. Det är rensat inte och ja, faktiskt det har varit allt för längt med motorväg. Men jag har gått ut och GPS här berg och telefon i oren och en handhållen GPS här. Så att det är allt som det ska vara. Det är en känsla att bli alltså ett borster. Och inte veta hur man är. Jag har en värld och jag har vita det och så inte veta att det lyckas. Det är rätt speciellt. Ja, så är det kommit ner. Jag var faktiskt körlig kvar men jag ska gänga så långt med Västman och sånt. Jag kom nästan inte att skriva kaos. Och nu har jag rätt innan vi att hitta i GPS här på telefonen och jag har en GPS här och handlinjen till skövningen och eisen en GPS här. Så att det är väl GPS-ande. Det var löj att det skulle komma och skriva kaos, men det är så som kan komma vid. Nu får jag rätta kaos åter, så det är Västman ända vid. Det är bara gänka, jag vet inte vad klockan är nu. Man vill så tjus jag kom på, ja. 22:44. Trycker till ett lå. Gatan löst. Störs kom, känner mig inte. Senta sia. Men färdigt först rum. Gasafälle. Och det nu att chanta sig. Tog det alltså här så löj utkommer och tog det vilster. Men nu är det så kommande bantatter. Gasafälle bant om för det här. Ska inte ni nå här så är det bant något rätt. Det må jag säga vara att komma skaffa så att det här som är jag har bilt mig själv in att det här skulle vara Västman. Hatt det inte Västman. Att det flickveplås. Inte gott. Nu kommer det vara. Det är roligt här. Alltså det blir sånt där allt. Jag inte veta vad jag vill. Hur så vet att det är Skybar eller. Nu är det rätt där. För mannen runt och rätt men annars är det vackert manalös. Nu är det av göten till Vikar. Så det är gott. Nu kommer det att få en del. Vi har känt att säck så det är gångkött. Och så att han har känt att säck är heimanhus. Jag slämmer att stäcka va. Och sen hus, det här vet jag att det här var väldigt fjällligt. Hinnas den vet jag inte. Jag säger inte den där mjöna några gånger till. Det här blir för flåsligt. Men utan hus här hade jag varit längst sedan. Berg, klipping och överlåmp. Så här är arrangemang. Nu kommer räkna. För att räkna rattligt la. Och jag kan inte nog så länge för jag finna ett ställe här som det är slatt och gott att sätta tält.
Det blev så skjortan hus, jag vet inte vad det är. Jag tycker narskaste går se Slattandes. Så här får jag sätta tält. Här blir att det Tunkefället. Och här så jag ut glämmarna från Västmanland. Ja, det är ju snäck film ut. Det har sett tält upp till att då är det bara att det vått. Det var på igen lite. Så, nu kommer tältet. Ja, för sören alltså. Det var kallt och fingrarna här med svänkor och allt torr i halsen. Och det var så långt jag finna ett öke som var slatt och här som det inte var någon vinter. Så det var väldigt tjejligt att sätta tältet upp och det stär som det inte är slatt. Det kommer nog enkelt. Så det brukte jag negativt på. Nu är tottna och här är pura stilt här som är stand. Så det har löst sig att finna ett sånt sted. Nu får jag det gamla till. Jag får nätja. Så tror jag just ja. Det var just. Men ja. Här är gamla till här. Och hur snällt ska man ha, va? Vi ser. Eller hur snällt ska det ha vi med. Och vi har en pump till luftmadrasserna. Ja, det är nog så snällt. Och samtidigt som hon är pumpa så är det nice powerbank och ljus. Jag brukar han som pumpa först. Jag måste se här så det ser ut. Är det någon? Nej. Riktigt få fokus här skulle det röja snällt. Jag får fokus med det var det inte. Ja. Så läs så bläser hatt då. Føler vel og kaldt lente så ska man ha gå omtølle isolera sig från lenten. Oj, så det gott. Hon har köpt mig daim. Ja, bästa på nu i världen. Så ska det inte bli fokus när man går då här. Det är helt inte blöd. Alla gamla. Hunche da forskjellige torska. Sett i installata. Powerbank. Lata vi. Så kan annars bara lägga sig. Det blir en god tur. Jag vill syns sträva att är viltest och det har gjort det så kostar nog så sträva. Och så har vi så torr i halsen nästan. Riktigt svårt med. Nu där tältet kommer ju upp och allt är hett och gott. Så är allt långt. Jag kan vara klar. Jag sover fort. Det nästa som är lite det är det inte är bänt under så
för en äkande om man efter här. Så TV sen drömmar det. Allt alltså är rätt köle, men klar men nu så det gott. Allt var väldigt gott. Så nu är det, jag har inte champagne vid telefonen, så nu får jag skumta med. Men jag kan inte ner här någonstans så jag kan se från. Så att det inte riktigt bjärsingar fällan. Klägen är nog bara torska här med te. Det är nog inte torr. Jag förstår att låna få mig samband vi hem och så gör man det. Gör man morgonman. Jag är ute här. Men inte alltför gott väder. Det har varit alltså inte. Det var regna akkurat då och jag lät mig ut i kläderna som blir ju ja nu är det i boxen bara då jag kan ha åkt det. Och det då inne kläder hvis det blå att sånt det där inte. Så det var sen skit. Men det blev short. Jag fick sent en SMS så var det lätt. Jag bara tänt dronen där han lustigt lite. Coacha bara att det blev dejligt härligt. En röj här vi dövran. Det är fina meter. 8 minuter och jag kokar vatten. Vi alltid vi har en att vi. Och det är så. Det är gott det. Och då börjar jag fjället. Det är spelaren där som jag har i mig. Det är bättre än då. Och så. Det får in det vet. Vad kan väl? Pasta ett eller annat. Men jag tror sån på som smuts ner. Så ska man ha en länkaskaj. Særlig jeg gjør det her. Annars blir det så svansut. Man har omtnet helt mye i. Det er jo liv något. Det er liv vel. Det er det. Ja, nu er 18 skift. Ja, nu er det møte. Och några det var det onta. Men det har man inte för så jävla. Hans och åströmmar rennur vattlar håren tja mer och i barme munnen bränner långs och lut om bygda gär. Jeg vil skåa vittlar vutter, jeg vil njóta sol og vind. Fævorst heien nu skruttur, latt for låt om fjalla tind. Felajar tid pjökan tætje, kom i heian borst vi mer. Vende bygden så bætje, møte okkon solen lær. Høyre fogla jau i heia, så ikke seia fylgje mång. Døyr og menneskjå seg leia, trøyt og i en vattlara sang. Da vi dagsens hita, kallet låt om vutter fer. Snøypan leter okkon vita, at jeg kvöldar stund nu Og ta færa vid og kjalde, og vid sova sælan blund. Inntil nåtten missur valde, at du snim og morgonstund.
stilla i teltet nere och äta gilli fram vid ånd. Aldrig det stod väl. Det ner batchen ner. Han lövde väl, men så skiftade jag att den något. Det här vi förrjun här. Vet man allt hur så väcker är. Ärast den är där. Men ja. Vi kommer ner nu, va? Jag kan inte fra här som jag sov i. Efter någon och kan inte alla vägen. Igen nu, fyllt götterna. Så nu kommer vi in i Moa, säger jag. Det är intressant att säga. Det är Västmanland och sånt. Här är Västmanland. Helt här nere så har vi teltet. Du kan inte i botten. Det är delen i hejan och utan hus av Fjötlund. Det är nog så sirmert å. Det jag säger stottlägger det. Att hon är så krokigt tog att för att hon ska passa och i delen. Men jag har inte efter slattan i skuttene. Och nu är det kommit. Nej, det var jag ska inte slattan i skuttene. Jag har inte ett guttene norr till Fjötlund. Drejer man lagro så får man slattan i skutt. Efter slattan i skutt, slattan i sig. Låg man efter kan man ska säga. Och guttan är här. Och nu är det Gasadalen. Och Vojkon. Till Slattanäs. Och utan vi är men hon är inte så Slattanskuttan. Du kan inte om man mött fjällavatten så är färdig i kött. Efter det här är götten. Färdig i brom ånda här. Steiner som ständer här möter ånda stora heter också stein. Det känns det av att det var en maur som är i stålne. En oxa av Vojkon. Och är så lättan heimet ända vi. Och här är han så bunt igen. Det är ett annat steg här som jag har glömt. Som eisen har vi andan här att göra. Det med har blivit så fänka av så vill jag det. Annars säger man inte kunna fortalt så. Ja, här är Fjällhuset. 8 hus av Fjötlund. Här var Fjällhuset. Här doren ständs så öppen och här är VC här så det är alla tittars. Ja, vi är så väldigt brukt. Man fick ett torska tält jag vet inte om där och kan man dräcka man och blev väckre av de allra vackraste. Men han säger från Lorsta väckre alltså näck var räknet det är riktigt sucha här. Så jag har gjort mig ut vid reklam och här vi packa ryggsäcken väl nu. Alltså regntatt men ja. Det är riktigt att sucha från det att det skulle för att komma ner regn. Vattnet kan bli rättliga störst. Så hvis det regnar litt, vi har hørt fra omkron om det sanne at jeg vet ikke at det fosseren som renner ur fjallavattnet det er her som mest vatten renner og i førjen renner ur. Og da jeg ikke fram vi her så synes jeg at det ligger græs så som om at det her vattnet er helt der oppe og det er ikke det er nok det er. Ena för vi låg i husen här är en annan. Vi trackade ut av gotten i här. Det har varit det som om man trackade i vattnet. Det var allt så plaskvått. Och vi gick hem och blev vatten upp till mig. För här är det tvär stora röj av vi hemmet. Så det var en vattentur till i morgon. Hejan är som lite ut till vattnet. Fjällavatten är det Heimanhus, Ottanhus, Kvojandalur, Tormansøy. Jag vet inte om Vojkarna, det är alltid inte Vojkar här. Men Ottanhus eier øyla lite. Det eier herfra ner. Her som är så här blå och tunneln är lite. Och så når till till Onna här. Så det är inte längt.
Og årsøkjen til at det ikke er hjem til hæs og ånda, det er at ågen for 100 år tror jeg han la Meira, hun er rundt i hendet av det. Det har vi sett av omkron. Korten som er teknet i. Det er sasker og ågen er rundt. Og sluttland part av vattnet utan og så fjøtlån i. Det skal en 20 meter eller akkurat. Det er nek brøtt som plastikk er kommet. Plastik är alla ställen. Här man så runt att griva den ner och skylla gott som det är. Men när kommer åter, alltså om man så kräkvar det och färdig av vännen så färs det inte. Så här är man vilja det väl och griva skrällen ner. Men tojen här har brottat så att backen fram i vattnet han har ätit så längt ner i hejan här. Kvar han var ju åren inte gott jag mer akkurat säga, men utfra här ligger en böcker här. Det kan jag vara här. Fram vid hända av en här är allt är bröjt landsläge. Och vid den bröjtingen så kommer skräll i undan. Det är så som inte färst. Plastik är gott på en gång mat här, det är helt säkert. Men det är helt väl, farväl att det ska få oss väck. Det är ångaständigt att det har släppts för som ånda torskott. Att det är inte matar att göra det på. Man kan läsa sig ur, det har vi inte gjort. Så kan man bara göra så våta. Men annars kan man ha en plastikpåse som man kan smutsa på beinen. Hvis man inte är tillvån, det är bara stillvar, inte så gåra gäng till det. Och det är en batchen här. Jag minns väl ta i allt var målt till. Allt var målt och gräs. Men nu är det samtidigt. Så det är bra att alla tar in. Jag sätter en septange och tar mig. Det är nog alla göra vis. Som inte är kommit än. Ja, det måste sätta upp. Spännande, jag vet inte hur det fungerar. Så har jag gjort det. Jo. Följer jag inte, men så att de måste väl göra det alltid. Följer mig svårt. Samma farväver av vattnet ner. Vattnet är störst sast till alla ställen. Man helt på här. Så sast är det nog så näkt till spår av ATV:ar. Och det är nog sådana som röker långt norr. Gör den där lättare jag kör. Så släpper det sig där fram och rök. Förr har det fryst vattnet så att jag kunde gänka efter Øysen og ut av halmen, Tormasholm. Her sett jeg teltet som var opp. Men det var for lite bit i plakken, så det var i vinteren morgen etter. Han var pura stitlet av han kvalitet. Og så ikke det, og kjøtt brøytest vekkere, og teltet for flikkene ut av seg den dagen. Fikk fetter av det, jeg tror jeg, en gil her. Helt utover, det var nesten ferdig det, og så på sånn så i omgang det. Men underläge och tältet fann jag. Flera spår av att vi är nu. Det är verkligen hänt anpå, men det sätter gräffliga spår. Sen tänken. Men det blir inte. Och det är nog då att det har börsta av att man är rike sig. Så jag är att det är några farväver av omkring gäril och här. Men man är rike sig en bom här. Akkurat som jag är fettlo. Så han byrter in. Jag kan man har gjort det så lätt. Det kan nästan ha varit rävliga längs så gärna här. Han ju vet men det är så till namnet som det är. Byrke. Här så jag rensat in som jag sa i jar. Här som jag skrivit.
Heimar av Fjallhuset. Tormansholmur. Så kommer det 8 av Fjallhuset. Ja. Åttan och så är Fjalllo. Det känner jag väl. Stejarnövn och mannagånger, fjallgånger. Jag är inte så när jag var smadrånger. Att det stabpas då inte. En gång man upp i köken och tar 8 männer. Så stabpas då inte manna sig och detta. Det har hänt av vägen. Att det är änne. Och så kommer man till änne stort. Och toppen är klubben. Långt ut i här. Att det hållsa näver. Och näver till flertal av növa. Så är det flera növer, hållsa növer. Det går ut åt här. Vi har ett brutt nu. Det är ute i brun. En brygg, flera bror. Ute i brun. Utanför det här är så pastor av Moasbjörg och Nutjaberg och Norrfärra torva, Andrasar torva, Dottaskor och Holsar. Och så syns till att det färg hända vi helt in affära efter Slattandsgöten som är mest av Korston. Det tror jag att hon för två som Anna här som det brajast. Du vet, det är ofta grinst där som det brajast, men hon får tvås rum här. Och jag har alltid det lättare att komma tvås rum här vid huset. Kjøt her i gods her. Og jeg vet ikke, jeg tar ikke brekkene her, lojant. Så den er glatt her, en er genga helt, og i sånn tøssot at han vinner dette her. Det er så vått og tøssot, det er torst og godt her genga. Og det er en avlanger ute i eisene som kommer tvers rom. Da jeg skal til Gåsadals, så slipper jeg ondene for at tvers som ånda hvis jeg er ferdig hendt av. Så ferdig er bare omanfor kusten av at. Og røntene sier meg til, jeg har jo vært gjerne for at jeg skal ikke genge etter gøtene, men jeg skal genge i en del som jeg synes hinner med gøtene. Det er veldig bratt av gøtene, jeg ringte genge. Og delen er pura godt genge. Hva årsaken er til at jeg har gøtene løgt her, og som ringte genge, det vet jeg ikke. Men släpper ju hvis vi får hända släpper undan den ja och släpper undan att ta bräckorna bant då. Så får hända till bara runt som gör det. Att det vet. Det är ofta att det är gång så en tur där men det är så här var fuckarna stora vattenflaskor vet och att man tar vad få sig att dricka också när man svartar lite. Vatten via nej och vatten är alla ställen så till snöet att ta vissor. Så sten 4 så har vi en sån att man kan falta. Så här vi han vimmar och igen att du åtta lomman. Och sätter någon. Och där så faltas han ut så läs med det. Så sätter man bara runt det så. Jag vill runt att göra en väg här till att köra vid ATV. Det är nog ändamål är nog att det ska vara lättare att komma fram till i med stö, men det är så inte ett särskilt väl att här är så ringt att köra. Och när man kommer långt mot vattnet så är det så gröt och det här ständer jambrott där. Här där givna vet du, jag har själv kort att hända vi. Det var inte lätt. Jag har kort när vi att det är ordentligt spännande och det gör att man släpper väl fram när kvasten är gjort det ta för att kunna komma bättre runt att ta mynter. Då är det ger mer när jag skulle hjälpa de som inte kunde komma ut i naturen att de som kunde söka mynter av naturen det vet jag glädje ja men
Jag vet inte, omständigt av lejen så har vi då att säga att jag fer för ett lavinaturen och är så given att köra selt i att det vägna som jag är. Men köra en näka då jag det är vi Bjärgingarfällan och här har vi arbetat nu att det vägen i Bjärgingarfällan för alla bjärgarna och köra så imsastan och lägga roter vid GPS här. Så jag skulle det hänt sig onkel ränner sig fastan och kommer ett la fyra onkel lighting ska vara så vet man kvar det köjrant. Det är alltid ta omstående när det rinkas där man ska ut göra sån arbete. Så det glädjen här vi så att kunna köra och här vi en fin omskyldning men det går lite till såtläge. Så vi har alltid ta för ett la vi det ger första åren ska jag ser man bara vid till 19 av det ger. Men där bönter som har varit till döms där som rökta här är det allmäntligt hänt an på så time. Jag kunna köra och här skulle man kanske just där man körde några vägar som var gåra köra och så körde man här bära så inte allt länte över griv upp. Man fär näka och man missar näka. Så han vever han är så just ut intriv isen i länte och kanske isen just att andra hade kort som inte skulle köra då det så en vever hem till. Det man måste finna några matar till att stäcka dem när jag gör det så det bättre det som jag tar vad som kör. Att han för så in här så kör vi till som att mun tycke är det verkligaste steg och i världen. Alltså in oss lä. Det vojkar. Att fjällen är det högsta här till. Det är så inte folk upp jag här att det är 8 fjäll, högsta fjället och wow. Här folk bäj på 8 fjället och det som är bant hemma för. Och här har vi ginch. Men kvar jag för jag ginch här så har det varit mörkt. Så jag har känna att ödlens penna härifrån. Men jag har ofta sett det härifrån. Etter reis nu akkurat med oss björkene. Halsan över. Delen Luttle. Ute i Brun. Ute i Monna. Så allt det är stjärnor som jag känner här långt hemma så att man är ute vid hus. Och tills det huset som vi såg här. Och jag kan säga hus. Slattan skøtan. Som vi ikke gänga. Och går gruja sig här. För jungna så lojen här. Att det närmast innanbergs. Och det är kött som hattar så andra vägen. Och så finner jag en jök någon jökla del här. Och så efter röjen här. Här har vi egentligen och i kava. Och Jack bara fyllt i lejen i GPS här nu. Och så sa jag världen när reisne. Men det skulle jag aldrig ha gjort det. Det var allt för ofantalt och vant han inte. Det som jag skulle ha gjort, det var att han för det här. Så jag tar en hållsör. Här är en fin välvattla och del. Jag kan inte göra. Men här är skulle vara färdig. Men hur så kunde jag veta att det här gott han inte var. Det här som var det bästa. Det skulle gå så rockna vi. Så här färdig inte att han där. Här blir att så gärna om sommar i gång veckor. Och så är det öst. Jag har inte här kvar. Det var nog inte alla veckor, men det är ju inte etnast så att han la en flätje utför en fårflätje. Han slittnade. Det sleit och så räk han in mot fossen. Och tog det här gott så stäcka fyrbils. Och det är verkligen gott väver. Men lugga så ser man där kvitt där inne vi. Och här kan vara rätteliga vanalt väver. Att han flätjen till ja, det är allt annars så igen i hans sleit och räka lant. Och nu är nästan något ett rävån. Han är spönar och sånt där. Och brymen hon under möter här. Så här är rätteliga äggvusligt och nog inte särskilt gå lösen till att det är alla här. Till rajen som är släppt från för att vara rum.
Det är Gullringsvägen. Götan gånger tjungnas av lojen här. Han har väl inte förrätt till göten. Så jag skulle ha tvårs om här nere. Det är den åttare parten av Moasbjörgen. Han tycktes löj att detta skulle vara Moasbjörgen. Så jag kunde inte vara långt från Moa igen. Det här är många här. Dreje och fleja. Luntar särskilt. Och det här var Feitländer. Här är nog Feitländer. Här som ju nå är Dottaskår. Och Dottaskår orden är så här. Men här alltid där inte här har vi inte haft något att säga här. Här är inte vöttler men här har det flera lunt. Och det vi det inte så att det är Norrfätarva. Jag så jag parta av Norrfätarva. Här är öjligt högt, det här är alltid i svär. Och så här som vi inte så att här är Nutjaberg. Nere här. Och då så finns jag vet du att rätt. Snilt nu detta. Jag börjar på att ha sig kälten i hängande nere ur. Så hvis man nu kikar och så ser man vad det är för kvartaljer. Och sommen och bronten och här var det GPS-are som ja, där är inte jag om. Det är kvillsen av vatten. Kvillsen av vatten. Och jag får gänga ner en jögn igen i dalen här och så täcka bräckorna. Och så gäng vi att det skär här. Som det grässkär. Här är välgångt. Götan är efter röjen här. Och här är värre gångt. Så vi får inte ett göten. Det är vackert och orört. Friadet. Einasta som är rörst, det är det som man ser av sig. Det hör man ofta om att det är folk som älskar den av sägen. Men ger jarriv och lente och så att det blir om man lopp och i mest. Men jag ska säga den här och tack för det. Det är att han ger goda raser. Här är förbi gott att gänga några ställen. Och det är det eisen i Bjärland innan Bergs ofta som säger släpp till. Så är det närmast, ja, inte motorvägar, men en av standarden gott att gänga. Så att det är plus och minus vid Ötlund. Jo. Säger den för ett lavin ekvån, men han gör det inte till gott att gänga. Här är en fin ras att gänga efter det. Det gör så att man inte att det inte blir så omansläpe. Så man gånger först när det kommer bant ner då. Så slår på över. Ser man en så jag rätt. Just så att det är nog Joling. Utan att järn. Ja, Sörgås ser så ut. Ser möter mycket ut. Att jag kan ta skär. Grässkär. Men jag håller mig till. Klockan blev nog snägg. Då man kom om skäret så runt om bräck. Halt i dalen. Gasadal. Jag tror inte jag latte tur. Men han är vacker. Ganska synter.
At nu arbeids da jeg ikke vi bil. Hvis jeg var bare bakka og så var det garanteret, så var det nok helt annet. Det var ikke skumt. Det ble kjøtt mørkt. Nere godt å genka. Så det kommer nok ikke at avvirka neka. Kjørskveld i natt, da gikk i mørk. Det var til tøyer vanskelig. Det viltest, det var rett. Selv om jeg ikke bjeser. Men her er alltid vanten for jeg vittlast åndsjen alltid. Vi er langt kommet halva brekkene, så det er ganske vel. Det var leit og der oxarna av Vikon og Gasadal. Der skulle säljas till havn här. Så kom skipet och vi serva i Edla Moa till att du skulle säga det minst inte, men det är ju en film med tror Ollo Boy Rasmussen, han som heter. Kan vara det 600 meter från framtiden. Så var det rykner här för att det var ju en tunnel. Så att oxarna blev rykner ur Gasadale och av Vikon och till Sörvås eller Moas. Så blev det fraktar i launar till Slater. Det är väl något helt annat. Det var inte oxar och tunneller. Nu Gasadale och Eksjön. Jag vi fast. Riktigt konne. Och väl är man tøyma. Jag hoppas att jag rocknar där rätt ut så kommer han bojet mig. Det är ju inte väl. Vi syns sträviga. Brött och bräcken och körve. Rinkvävor, men nystövan jag mer är gossier. Att ska man färja i hejan, så gänga turer, så är det färd att ta i det. Ta det bara till. Alltså, jag vill säga att higger du får att väckra någon eller någonstans så kommer du ångat just det. Du är att så gör ska det vara inte sälja gott vävor. Och i det så jag går ju sätta parten det som är så säga losta vävor alltså näckvräken och vind. Och det är väl stittlig och torst och enta det var sol. Så alltså vet man sitter och bojar ett vävor. Väcker om vävor tojen så var det fajet ur. Det är så fyllt det regnar illa av jordskvalt och var det vinter men det är väl utkört. Så går vi ut här och så är bara fast ja. Brukar vit och skyll för fokus men ja det så jag nog långt. Det är just en väg köret till ATV är så att det kom köra ner och skär till det är en antenna som till telefon. Så ser vi nu en väver att la väg. Jag mera gänget. Det hade vi kan se att
Detta var enten av hessen turen. Takk for at du stod å genka ved meg at det sa her. Det er en fine turer. Vekker, men ikke så latter.